Tjolupa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra ute där, för det är det mest helt enkelt. Vi gick i affären och då hittade vi sådana här minionjordisar. Så här. Och det är med gul, blå och rosa. En liten bete kan vara bättre. Så det testar man helt enkelt. Faktiskt jag. Man kan köpa sådana här påsar också, minionguldspåsar. Jag har sett det på nätet också, man kan göra det. Betygssättning. Från 0 till 10 kanske en... Det var helt okej, det var inget mer utvecklat med det, men... Kan jag få en 5 av 10 helt enkelt faktiskt med. Ja, jag hoppas att ni är med vidare testade minionguldspåsar. Så ses i nästa video. Tja, tja.